Rattfattning. I den här videon kommer vi att gå igenom hur du ska hålla i ratten när du kör, när du svänger och när du backar. Att ha rätt körställning är en förutsättning för att kunna styra på ett säkert sätt. Se vår video om hur du ställer in körställningen om du inte redan gjort det. Det finns ingen lag på hur du ska hålla ratten så länge du håller den stadigt och kontrollerat. Vi går igenom ett exempel som är bra att utgå ifrån. Om du tänker ratten som en klocka kan du hålla händerna 2:45. Det vill säga på varsin sida av ratten. Om du håller i ratten på det sättet kan du hålla stabilt och ha kontroll om någonting oväntat skulle hända. Dessutom når du spakarna utan att behöva släppa ratten. Tidigare lärdes det ut att man skulle ha händerna högre upp på ratten, som 10-2. En av anledningarna till att man ändrade det är för att det inte är lika säkert om krockkudden skulle lösas ut. Då riskerar händerna att slås rakt upp i ansiktet istället för ut mot sidorna om du håller längre ner som vid 2:45. Backning. När du backar ska du hålla på samma sätt som när du kör framåt. Ska du svänga lite och göra mindre justeringar kan du placera en hand uppe på ratten och styra. Då kan du hålla andra handen bakom nackstödet på passagerarsätet för att enklare kunna vrida kroppen och se bakåt. Var noga med att köra långsamt och kontrollerat eftersom du har mindre kontroll över bilen när du styr med en hand. Ska du svänga lätt kan du hålla kvar händerna i utgångsläget. Om du flyttar händerna vid en lätt sväng kan det bli ryckigt. Vid en kraftigare sväng vill du undvika att behöva vrida dig onaturligt för att nå runt. Då är det bättre att svänga med den ena handen över den andra genom att korsa armarna. Om du svänger till höger styr du som vanligt tills den högra armen slår i sidan av kroppen. Då släpper du den handen och fortsätter styra med den andra tills du får ett nytt grepp uppe på ratten med högerhanden. Tänk dig att du jobbar uppifrån och ner. Svänger du till vänster styr du som vanligt tills den vänstra armen slår i sidan av kroppen. Då släpper du den handen och fortsätter styra med den andra tills du får ett nytt grepp uppe på ratten med vänsterhanden. När du ska rätta upp ratten efter en sväng kan du ta hjälp av bilen istället för att du med kraft ska vrida tillbaka ratten. Om du släpper greppet lite lätt så kommer du att känna att bilen styr tillbaka till neutralt läge. Släpper du ratten helt kan bilen svänga tillbaka för snabbt och du kan förlora kontrollen. Håll båda händerna på ratten och låt den glida igenom ditt grepp tills bilen är i den position som du vill ha den i. Vanliga misstag. Bra att tänka på. Kör inte med händerna i ratten. Det är lätt att fastna och risken för skador är stor om krockkudden skulle slå ut. Diska inte. Det är lätt att tappa greppet om du inte har full kontroll. Ladda ner Trafiko-appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risk2an. Klicka på länken i beskrivningen.